menyn! Va? Ja, det är hemligt tydligen. Vad sa du just nu? Son, vad sa du just nu? Jag sa... Vad är det? Det finns en tärtorslegend om en hemlig meny på Glada Börjaren. Jag är idelöra. Det hemligaste på menyn är en börjare. Det sägs att börjaren inte existerar förrän någon uttalar dess namn. Den måste kallas in från den andra sidan. Men är det inte så man alltid beställer mat? Du fattar ju inte, Darwin. Tydligen är börjaren så mastig att den funkar som frukost, lunch och middag. Till 7 personer i 7 år. Och det sägs att om du äter den på 15 minuter betalar de. Betalar de börjare? Nej, sjukhusräkningen. Detta är börjare jag har sökt efter hela mitt liv. Mitt Atlantis, mitt Montezumas guld, min Moby Dick. Inte bokstavligen, jag har redan ätit en vit val. Det finns bara ett problem, pappa. Du kan inte beställa den utan att veta vad den heter. Välkommen till Glada Börjaren, vad får du lov att vara? Ja, jag skulle vilja ha en hemlig börjare, tack. Kan du upprepa det där, tack? Ja, jag vill ha den hemliga börjaren, tack. Ursäkta? Nu lyssnar du på mig. Jag är kunden här och jag ska inte behöva upprepa min beställning. Ursäkta mig, Hen. Det där är ingen mikrofon. Vill du beställa här? En börjare. Skämtar du? Är jag inte tydlig nog? Som ni vill, Hen. Han menar den hemliga börjaren. Jag förstår. Och hur lyder namnet på nämnda hemliga börjare? Jag har det! Den heter kärlchockaren, den friterade trombosen, den köttiga anden, hjärtkrossaren, komagraveln, översköt köttfärs, tarmspräckaren, inte? Mer mystisk kanske. Den upplysta biffen, ariofetto ät, byggbörjaren, lägg av nu, du vet vad vi pratar om. Kanske. Men jag kan inte servera något ni inte vet vad det heter. Det finns ju inte så många namn det kan vara. Vi måste bara räkna ut vilket. Du menar räkmaka ut vilket det är? Du, lägg av med vitsarna. Jag kan inte, jag är fast i vitshålet. Jag kan inte sluta vitsas här. Vitsar är fruktansvärt det som hänt. Du har vits förlorat all respekt för mig. Du har försökt vitsa mig, au! Du, jag vet att det var irriterande, men det är ju ingen vits att slåss. Au! Det var ju ingen vits, uttrycket är ju så. Okej, planen nu. Ni två börjar jobba på Glada Börjaren. Varför börjar inte du jobba? Jag kan inte. Varför? På grund av mitt medicinska tillstånd. Ja, så. Ja, jag får en allergisk reaktion mot ansträngning. Symptomen är hängande armar, himlande ögon och andningsbesvär som gör att jag suckar mycket. Att vara lat är ingen sjukdom, pappa. Det är visst, jag är faktiskt... jag orkar inte avsluta meningen. Ni får 100 spänn om ni gör det. Wow, du har kommit på en helt ny nivå av lathet. Jag har uppfunnit det omvända jobbet. Men okej, sen då? Vi blir anställda och letar upp namnet på den hemliga börjaren. De kommer inte prata med vem som helst, de måste lita på er. Så först måste det bli de bästa anställda någonsin. Va? Jag vet inte vad den hemliga ingrediensen är, men kunderna bara älskar era börjare. Den hemliga ingrediensen är kärlek. Bra jobbat. Styrelsen befordrar er två till chefer. Det är bara ett problem. Ni måste halvera arbetskostnaden. Bra jobbat. Styrelsen befordrar er två till delägare. Det är bara ett problem. Ni måste dubblera produktionen. Bra jobbat! Styrelsen befordrar er två till VD:ar. Det finns bara ett problem. Ni har fortfarande hjärtan.
Till andra nyheter. Affärsmogulerna Gumball och Darwin Watterson har sålt sina glada börja-aktier för stadiga 24 miljarder kronor. Vår reporter har fått en exklusiv intervju i deras nya herrgård. Så, hur känns det med era framgångar? Det är lugnt. Jag menar, jag gillar det stora huset, men det är lite svårt att kommunicera med varandra. Gumball, kan du skicka salt, tack. Hörde du? Jag frågade förra veckan. Ett ögonblick. Ursäkta, var var vi? Var fick ni idén att ge er in i snabbmatsindustrin från början? Jo, det hela började när min pappa ville ha en hemlig börjare. Åh, vi kom totalt helt av oss. Ge oss namnet på den hemliga burgaren. Jag vill inte låta respektlös, men det är meningslöst att förvränga rösten om ni inte har några masker. Pappa, är fritösen igång? Du kan göra vad du vill, jag kommer hålla till. Vi vet att vi inte kan göra något mot dig som får dig att prata. Det var därför vi hämtade honom. Nej, inte Börjes! Vad gör ni? Nej, Börjes får inte synas med våra konkurrenters mat. Snälla, sluta! Jag får inte förlora jobbet, jag har bara 78 kronor. Snälla, Börjes skulle aldrig förråda glada börjaren. Nej, Börjes är vän med alla barnen! Vadå? Det är ju så man gör nuggets. Alla vet ju det. Okej, du bad om det. Nej, du kan inte äta Börjes fingrar. Okej, sluta, jag ska säga det. Det finns en hemlig börjare, men för att vara värdig att få reda på dess namn så måste du äta en börjare från alla glada börjaren i Elmore. Lätt. På en timme. Pappa, vad händer med ditt ansikte? Jag tror det är svister. Vad är det? Svett bestående av ister. Går det inte? Fixa det! Vad är det där då? Svost! Okej, men snälla berätta inte vad det var för något! Svost är gjord av ost! Den smörjer in min kropp! Kom igen, tryck! Var du tvungen att ta extra allt? Förlåt, man fick så illa bra rabatt! Attans, vi måste springa! Nej! Det är okej här, pappa. Det är det fina med megaföretag som förstör stadsbilden. Det finns alltid en till tvärs över gatan. Som jag sa. Nej! Jag tror det luktar bränt. Det är bra, då bränner han kalorier. Nej, det är bara mina lår som gnuggar mot varandra. Nej, vänta, du kan inte äta den där. Där ser man, det är mer näringsämnen i leksaken än i maten. Kom igen, pappa! Du är nästan framme! Du måste bara klara dig fram till disken! Måste du klara dig? Hej, pappa! Vad är det? Mitt hjärta! Nej, det är lugnt. Det dunkar på. Hen, du har förtjänat denna. Här har du
MacGuffin. Kolla på den! Det är som att den är gjord av ljus! Nej, det är normal burgare. Bara äckligare än vanligt. Du har tittat på Cartoon Network Sveriges YouTube-kanal. Gå in på vår hemsida cartoonnetwork.se för spel, quiz och chansen att vinna otroliga priser. Och glöm inte att prenumerera för fler grymma videor. Thank you.